Vi skulle bara ta in hundarna från hundgården in. Och då stack de. Vi tror väl att det var någon älg i närheten eftersom de försvann. Annars brukar de inte fara utan de vill bara gå in direkt. Det var ju fredag kväll för 3 veckor sedan. Och dagen efter, det var ju både gammhund och unghund då. Dagen efter kom ju unghund tillbaka. Och då tänkte vi att den gamla kom väl så småningom. För hon har ju varit borta kanske något dygn tidigare och har alltid kommit hem. Men det gjorde hon inte. Och vi var ju och sökte och letade. Och, ja, vi var ju ute och jagade både vi och grannlagen också. Men vi hörde eller såg ingenting. Så att, då blev vi lite oroliga ju längre tiden gick. Då det började gå uppåt 2 veckor. Då kände vi att någonting måste ju ha hänt. Vi trodde ju inte att hon levde längre då. Och så då för i torsdagskväll så lades ut en bild på Facebook. I Gårdsöbruk då. Och då såg vi att det var hon. Hade hon kommit fram vid någon gård där eller? Hon hade kommit fram på vägen. Det är ju skogen där vid Gårdsöbruk. Och då var det en bil som hade precis passerat. Och de såg ju hur utmärglad och mager hon såg ut. Så att de stannade ju. Och då de öppnade bilden då hoppade hon in i bilen på en gång. Och då for de till närmaste hus där och liksom skulle höra om det var någon som visste något. Så det var de i huset där som tog in hon och så ringde de polisen. Och det var ju lite konstigt för där sa de att de hittade ingen app fast vi hade polisanmält hon. Och då la de ut en bild på Facebook om det var någon som hade hittat. Och via flera delningar då, via Facebook så nådde det mig då till slut. Så det var ju helt fantastiskt. I en del fall så kan ju hundar bli förvildade nästan när de har varit ute i skogen en stund. Men det var hon inte. Nej, alltså de sa det att efter, det sa ju veterinären, efter 2 veckor då brukar de ju kunna bli förvildade. Men ja, hon har ju alltid varit så, alltså man vill ju klappas hela tiden. Och, så hon for in i bilen på en gång. Hon var jätteglad bara att det var någon i närheten. Hur långt hemifrån hittades hon? 5-6 mil är i bilvägen då, från oss. Men sen, vars hon har varit, om man säger mellan oss, så där är det ju i princip bara skog om man tar fågelvägen. Hon måste ju ha varit i skogen, känns det som, hela tiden. Och hon är ju, alltså man ser ju bara rebena och ryggkoten, hon är hemskt mager. Men ändå förvånansvärt pigg. Alltså hon är glad och hon är matfrisk och ja. Jag fattar inte att hon kan vara så pigg för att vara borta 3 veckor. Hon kanske är nöjd med jakt så där då för den här säsongen. Jag skulle tro det. Det blir nog inget mer i året. Nu får hon nog vila upp sig. Sen är hon ju, det är också otroligt, hon är ju 10,5 år. Så att hon är ju i åldern. Så förhoppningsvis får hon jaga ett år nästa år också. Är hon duktig i skogen? Ja, hon har varit riktigt duktig. Det har hon varit. Så att vi behåller hon gärna ett år till. Hon får jaga. Ja, hoppas ni slipper sådana där äventyr i framtiden. Ja, för väl ingen. Det är, man fattar inte att de överlevt 3 veckor. Det är liksom ofattbart. Det är liksom, man ringde veterinären och de sa 3 veckor. Och hur mår hon? Ja, förvånansvärt bra måste jag säga. Vi hörde Lena Westerlund Arvidsson och jag heter Mikael Mojlanen.